And the father might say, you disgrace the name, but the love of a mother stays true. Though you have been careless with Cupid bow, and your balls are held of blood, and you get to get the back. Photo. Norra Queensland som är nu, och vi ska åka på en tur här och se barriärrevet. Nu lämnar vi just Portoglas, och det här är nu just utanför där. Thank you.
känguruflaggan. Jag har aldrig sett den förut. Den finns för det. Thank you.
är en korall som Hirmin håller den. Where's your flippers, love? This is the video camera. Take the kids and then tie them to it. They're coming out. Oh, so you came all the way from Australia, California? Northern California. On the Florida. No, Florida. And how do you find it over here? Orange color? Yes. You like it white? Yes, you do. Do you? Oh, yes, I do. I've heard that. I think it is. So when you go home, you just put the color. Okay, on your TV? Yeah. Exactly. How fun. So is you expect it to be like this, or? No. Not this good. This would be as warm as California, wouldn't it? Oh yeah. No, not where I live. I live in the cold part of California. Oh, I see. Yeah. Cold and rainy. Oh. The redwoods? Have you heard of that? Oh, yes. Well, that's where we live. On the coast where the redwoods meet the coast. Yes. The redwoods need a lot of rain to grow that time. Oh, yeah, that's right. Vi är på väg tillbaka igen till hamnen. Det är en underbar dag. Det här kan man säga nästan paradiset. För det är så härligt. Det är ungefär 30 grader i varmt nu. Och vi har ätit en underbar lunch som ni har sett här på båten. Och nu ska vi tillbaka till Cairns, till lägenheten vi hyrat där igen. Och så har vi också snorklat. Det betyder ju att man simmar under vattnet. Yeah.
Det här är en ovanlig fågel som är där och äter. Ja, nu är det lördag morgon och nu ska det åkas till Green Island. En alldeles speciell dag och vi ska titta på fiskarna som är där. Detta är Ken som vi kommer in i nu. Hej Camilla! Hej! Hur mår du? Bra! Jag var inte gammal. Vad ska ni ha en bil? Det ni gick på den här. Island på Coral City. Sätter vi kurs mot Green Island här. 40 minuter tar den här resan. Har vi Green Island. Det är en hel korallö som är inte på sten utan på koraller. Koraller i alla dessa
I just can't remember. You know, all of them. En liten restaurang där inne på Green Island. Vi ska ha ett smörgåsbord där nere. Där har vi Camilla som är ute och snorklar. Nu hittar hon någonting, tror jag. Vad är det? Nu ska vi åka på en glasbottenbåt igen. Och så ska vi visa er några korall där ute. Ja, nu ska vi ut igen och åka. We have a little way to travel out to the reef. We'll be going out to the reefs out here where you can see the other boats. Firstly, we'll be calling in at our Green Island at the chain strikes. I go out to Nicholas Cape from here on to the reef further out. Glass Bottom Joe takes that. And on the reef, there's no, there's not. Well, very low tide and too much fresh water. Now all the sea in that you may see on the water. Ja, vi ska visa lite grann runt om i ön. Och bergen längst bort är fastlandet, som ni ser. Som sagt, fastlandet är rakt fram där. Sen har vi havet där borta. En promenad här genom den här parken och den här skogen. Put any milk in it? Ja, palmer. Många olika sorters träd och orkidéer som växer här inne. Att det skulle smaka bra med en bit mat här nu också. Där har vi en fågel som sitter där uppe. Faktiskt det är två fåglar. Det är just uppe på taket. Det är inte så hårt, det är skattig, men jag är redig.
Number 84, your military, please, 84. Här har vi Tarsan i skogen. Hallå Tarsan. Var är din apa då någonstans? Glömde du den där uppe i trädet? Diana and Tarsan. Diana and Tarsan. Ja, det här är lianer i skogen här ute i den skogen. Samma som Tarsan bygger i. Här finns det apor uppe i träden också. Ja, jag ska visa er här nu hur lianerna växer, de verkligen snörar sig om varandra, ungefär som ett rep. Nu har vi en ganska ovanlig rot där till trädet. Titta på en orkidé. Cooktown Orchidé heter den. Där har ni den nu, mitt i bilden. Fina fåglar som det finns. Ja, där har vi Camilla och Kirmille på stranden. De matar de fiskar i den här korgen där. Här har vi korallen som svärjar fram och tillbaka. Fina färger. Det är lite längre bort där ser vi den här spaghetti-korallen. En fisk. Fina färger. Längst ner i bilden ser vi en fisk i flera färger. Där har ni en fin fisk där. Väldigt fina berg. Så är det dags att åka från Green Island igen. Beacherna. Lite grann av kusten.
gick in i en stor turisthop med internationell flygplats. Här flyger de ifrån Amerika och hit för $500 i tur, och de har mycket turister här. Malin Hjälti som ni ser där, det är den som fiskar Malin, och den stora fisken är världsberömd flottan. Ja, här har vi en stor pelikan. Ja, hej Camilla, nu är det söndag. Och nu ska du få en väldigt överraskning av oss, Camilla. Du ska få flyga, Camilla. Varsågod, Camilla. Första gången. Första gången, ja. Du har inte flygat här. Nej. Var ska du flyga då, Camilla? Jag ska flyga till Sydney. Från Queensland, Pampard till Sydney, Yalawa. Från Cairns. Ja, Cairns till Sydney. Hur kommer det sig att du ska flyga ensam? Därför mamma och pappa och ska sälja där tillbaka. Och jag hinner inte till skolan. Jag missar skolan. Jag ska åka ner. För det sänder nu. Och imorgon börjar jag skolan. Imorgon, ja just det, du ska vara tillbaka imorgon. Ja, det tar tre, då är du i Sydney 4:15. Ja. Ja. Det ska bli skojigt, så får du äta på planen, så får du lunch. Ser vi flyget till Sydney, Melbourne. 1655 är det nummer. Det går 12:45. Planet som hon ska åka med. Det är en ensatt plan. Ja, där ser ni bilen som boxerar ut planet där nu. Nu sätter det fart där. Och detta är alltså Camillas första flygresa. Hon sitter vid fönsterplats. Platsen är 6. Ja, hon tittar på. Nu vet vi inte riktigt var den är. Men det kanske är 6. Sjätte raden från början. Kanske någonstans under A-tian.
söndag. Och nu är det klar för take-off. Ja, du har inte ändå fått upp farten där. Snart här så ska det väl börja öka farten. Ja, det tydligen vänder om och det ska gå i den här riktningen istället. Ja, där sätter det fart nu. Detta snart nosen där. Nu är detta nosen. Nu är bakhjulen av. Där är uppe i luften och där är lilla Camilla där uppe. Och iväg. Ja, det här ska väl vara spännande för lilla Camilla där uppe. Och hon kommer nu om en 3 timmar så där till Sydney. Hon får äta lunch på flyget. Och detta är alltså söndag eftermiddag 12:15. Uppe bland molnen bär det iväg. Sol idag, bara några moln här och där. Ja, det här är Rockhampton i centrala Queensland. Vi ska nu få se drottningen här som ska uppenbara sig. Som stannar på ett hotell här. Och vi ska visa lite grann hur det ser ut först. Naturligtvis det är lite planteringar här runt omkring. Och ett fint markis där över ingången. Och här har vi namnet av hotellet. Ja, nu får ni höra. Här är snart massor av folk som vill komma fram till drottningen och tala med henne. Hon vinkar till folket som jublar under henne. Ja, det är bara den här vinkeln som en drottning gör, som ni ser. Det tycks vara prinsen som hon har där idag. Här har vi parken utanför. Fortfarande så kan jag höra folket jubla här. Det är en stor tid när drottningen hälsar på som så här. Ja, nu är vi i centrala Queensland som ligger nära Wandoan, en stad här. Som också ligger nära Miles, och Miles ligger väster om Toowoomba. Kanske en 20-30 mil ifrån Brisbane. Vi ska visa er hur kaktusarna växer här i denna delen av Queensland. Det växer mycket, mycket kaktus här och finns olika sorter, men vi ska visa er den här sorten nu. Ja, ni ser hur stora kaktusarna blir här i Queensland. Riktiga enorma buskar nästan. Och vi är på väg nu
tillbaka ner mot Lysakoesis Sydney. Och det är inte roligt att åka tillbaka. Som ni kanske märker så har man redan börjat klä på sig igen med långa armar och strumpor och så vidare. Men så är det, man kan ju inte få allt här i livet. Man får nöja med sig med det man har. Hej så länge. Ja, ska vi ta en titt då?